Om man tränar mycket är det viktigt att lära känna sig själv och sin kropp. Och när det är läge att träna och när det är läge att vila. Om man har lite ont, är sliten eller stressad innan träningen, gäller att ta ett beslut om man ska träna eller om det är bättre att göra något annat. Till exempel vila eller plugga. Ibland är det uppenbart att man ska träna och ibland är det solklart att man inte ska det. Man kanske har feber. Och ibland är det inte alls lika tydligt. Man kanske är sliten eller har mycket plugg. Och då är det bra att vila eller plugga. Men det kanske är bra att träna också. Det viktiga är att man tar ett beslut och sedan står för det. Om man väljer att vila, att man då inte stressar upp sig över att man borde träna. Och om man väljer att träna, att man inte halvkör eller tränar ofokuserat. Det kan vara jättebra att träna när man är sliten. Men då gäller det att man accepterar att det kanske inte går lika bra som det brukar. Och att man gör sitt bästa. Att man tränar på att göra det man ska fast det är jobbigt.